kanske skulle ha papper. Alltså, tycker du sånt där är gott? Det rökte jag. Ja. Ja. Jag skulle kunna ändå plocka ner här nu om det är slemat. Kallt? Ja. Men ew! Den snorlobban. Orkar du öppna upp? Det luktar lite för det. Alltså vad fan! Det är såhär, någon hund dålig mage liksom. Mm, usch. Den är så, Låda! Hallå! Du pratar ju så kan jag prata. Men man pratar oftast i en video. Jaha. Filmar du? Ja. Kan du klippa det då sen? Nej. Ja, mamma! Jag jobbar på Paradise Hotel 2015. Det är det egentligen vi har bokat biljetter till. Va? Vad gör det? Jag tycker det här är skitäckligt. Det ska vara en hög, det där är fusk! Va, en hög? Ja! Du bara, åh gud, tar upp den med tungan. Alltså, det här kommer bli stöd. Jag hjälper dig. Nej, men jag håller på här. Så här är inte du. Men det har gängt ut. Så. Hej allihopa, idag är jag här med Sanne som ni har sett förut. Om ni har sett vår Salt and Ice Challenge så har vi gjort den. Länk i beskrivningen om ni ser den, den är ingen bra. Skitsamma. Idag tänkte vi göra challenge, vad ska vi döpa det till? Tomtegröt challenge. Okej. Okej, bara häng med. Och det går ut på att vi har jättemycket gröt på en tallrik och så har vi stoppat ner så här polkagrisar, typ 20 stycken var, och så har vi 2 minuter på oss och fånga upp så många som möjligt. Men haken är att du bara får använda munnen, du får inte använda händerna överhuvudtaget, och så ska man föra över dem på pappret på sidan av. Det kommer vi fejla med, men det spelar ingen roll. Och först den på 2 minuter som fått upp flest är den som vinner, och det här kommer bli kladdigt. Okej, nu kör vi. 3. Nej, men vänta! Jag måste inte beställa upp. Men det är stor. 3, 2, 1, kör! Åh, fy fan vad äckligt! Kolla på dig själv! Och fy fan, och jag spyr. Åh gud, mina hår! Åh gud, killar! Sanne, du har redan vunnit. Har jag? Nej, det är 27 sekunder kvar. Kör på! Alltså, mår du inte... Åh, gud! Det här är fan det värsta jag gjorde i hela mitt liv. Jag grät i näsan! Varsågod och sprida. Åh, gud! Jag har fått upp... Jag går ju upp på bara 30 sekunder, om inte, alltså mindre. Jag trodde du spydde fram. Vad det? Jag känner mig som han medan. Jag tror det är hotell för förra året. Vem är det? Tobias, Aina Tobias, han spyr alltid, eller låter som att jag ska spy sina videos. Fy fan vad vidrigt. Okej, det där var den challengen. Jag höll på att spy på riktigt. Jag vet inte hur mycket jag klippt bort, men jag var så nära på att spy. Det här är typ det äckligaste jag gjort i hela mitt liv. Jag har gröt i hela näsan. Och Sanne, du körde på. Jag har fått 3 stycken. Jag har fått 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jag fick upp här.
10 stycken, skojar du med mig? Nej. Oh my god, alltså det värsta var typ konsistensen. Ja, ah, det var jätteäckligt. Alltså det var som att jag grävde i typ en hundspia eller något. En dålig spia på Stockholms tunnelbana en fredag kväll. Klockan 3 på natten när man är på väg hem och mår inte så bra. Jag måste få ut den näsan. Alltså jag trodde inte det skulle vara så här svårt. Jag tänkte mig liksom, vad fan, det är väl bara grott omkring. Men när man började gräva med tungan, då var det så här spyreflexen där bara. Och för mig krävs det jävligt mycket för att liksom ens komma på tanken att jag måste spy. Ja, det var sjukt äckligt. Men alltså jag tror att det är för att det är så jävla slämmigt. Det är så grönjävligt slämmigt. Så det var den här challengen, förlåt för att jag inte körde hela vägen ut, men alltså på riktigt, jag höll på att spy och jag hatade att spy och har inte lust att spy. Vill ni följa oss på våra sociala medier så finns de här och där till Sanne. Även länkat i beskrivningen för er som är inne på telefonerna. Och så står det väl överallt vad ni nu behöver veta, och det var väl nog allting för idag. Förlåt om jag äcklar er, det var väldigt mycket meningen faktiskt. Don't do this at home. Egentligen skulle jag gjort det här med en annan youtuber. Men han bor inte i Stockholm, så det är typ så jättesvårt att få ihop skiten. Men alltså jag tror att han hade spytt. Som du ser här Jocke, du hade nog spytt. För jag var jävligt nära. Finns en video där han käkar typ så här allt det äckligaste typ så här han någonsin typ kan tänka sig. Och jag älskar den videon, för han plågar verkligen. Nej, Mikimono! Plågar verkligen sig själv. Jag älskar så här videos där folk plågar sig själv. Jättekonstigt. Alltså inte plåga sig själv på, alltså whatever, skitsamma. Jag kommer länka den här nere också bara för att jag pratar om den. Så ni kan gå in och titta den, den är skitrolig. Om ni vill se fler liknande videos. Men, det var allting för den här videon. Som sagt, alla sociala medier, allting finns länkat i beskrivningen. Och sen i slutet av den här videon så finns en massa luckor ni kan klicka på om ni har missat några utav mina 24/7, va? Mina 24 days of Christmas. Men, ja. Ah. Så ses vi imorgon. Bye! Du måste säga bye. Bye. Nej men, okej. Okay. 1, 2, 3. Bye! Då, ni måste veta vad man ska göra nu. Följa. Nej, doppa en gång till, för jag måste ha en så här en bild. Som är ett första bildvisningsgrejen. Allting för en jävla thumbnail. Okej, nu kör vi. Doppa och sen så kör vi. Det går snabbt. Så mycket vi kan. Pannan då? Pannan också! Okej, okay, så tar vi. Alltså mitt smink, vet du hur länge jag typ höll på med det i morse? Gör du? Mina ögonbryn och allting bara, bye bye! De bara, hade! Åh, oh, herregud. Sanne, hur går det? Va? Hur går det? Nej, det går bra. Åh, oh, herregud. Vill du hälsa någonting? Till dina friends? Erika. Testa att göra den här tjejen. Jag säger don't, cause you're gonna throw up. Och då måste jag slänga iväg en hälsning till Moa och Java. Stabbad. Ha det! Oh, jag har en kul allting. Alltså ser ni min mascara? It's crazy.